tillbaka nu? Nej. Vad skönt. Ja, i allihopa. Jag sitter och väntar på Julia som ska komma snart. Eller snackare. Efter 11 ska hon komma. Och ja, som sagt så kan det bli när som helst. Jag ska fixa lite saker. Och sen drar vi ner på stan och tårta. Och då vill hon göra att vi skulle göra videoblogg, så då gör väl kanske det också. Kan få se dagsavsnitt. Även fast den är inte så speciell. Så jag har haft den en middag gång förut. Men och så var det tar vi så här. Och så mascara. Och så fullt nagellack. Ja. Hejdå.